Techprint har agenturen för Quick Label Systems i de skandinaviska länderna. Vi jobbar med etikettmaskiner. Det handlar alltså om att kunna trycka fyrfärgsetiketter. Små och medelstora serier. Kapacitet upp till 5-6 000 i timmen. Kunderna är tillverkande företag. Livsmedel, kemitekniska, ja, egentligen alla branscher som har behovet att gå in och effektivisera. Kapa lager, kapa ledtider från ändring i layout till leverans. Kunna producera flexibelt utan att behöva tänka på om det finns etiketter. Erbjuda private label, vilket innebär att man kan marknadsföra sig och ge kunderna mervärden. Och detta gör vi i maskiner som sagt, laser, termotransfer, bläckstråle. Och vi visar här idag den senaste maskinen, Vivo Touch. Det är en lasermaskin med kapacitet upp till 5000 i timmen. Ett enkelt användargränssnitt som vilken kontorsmaskin som helst. Utkommer fyrfärgstryckta produktetiketter som ökar försäljning för företag. Ska vi visa lite på mjukvaran här, hur vi skapar en etikett innan vi skriver ut den. Väldigt enkelt, bara mäta upp en storlek på etiketten. Lägga in några bilder, streckkoder, lite information. Så här öppnar vi bara ett dokument. Det stämmer storleken. Kommer en mall upp. Hämtar bilder från datorn där du har det sparat. Passar in på etiketten där du vill att den ska vara. Väljer din text eller hämtar din text. Och när vi känner oss nöjda så är det bara att skriva ut. När du har skickat etiketten till skrivaren behandlas den. Temperaturen bestäms utifrån vilket material du kör på. Färgerna ställer in sig. Och sen så kör du ut etiketten av den hastigheten du har valt att köra på. Allt från 2 inch till 5 inch i sekunden.